spring snabbare. Så den tillsammans med TC-auran är ju riktigt, riktigt bra. Man blir så jävla snabb. Ja, just det. Dubbel med spring. Ja, det är riktigt nice. Och som sagt, man kan ju få in sådana jävla nice rounds liksom när man är mycket snabbare än vad de är. Ja. Oh. Det är riktigt bra. Random. Chuck Norris, alltså. Oj. Oj. Där får man nya porträtt och grejer då. Jag vet fan inte alltså. Jag kunde välja en peasant. Ja. Vad är det här då? Ja, det här är en gammal goding tror jag. Är det här Twisted Meadows eller vad den heter? Ja, det är Twisted Meadows. Den här kartan har ju funnits i så länge. Ja, för alltid, den har ju. We need more gold. Ready to work. Something you're doing? Work. Be happy to. Ready to work. Hade du en tidig första körning idag? Ja, 7. Åh, oh, fy fan. Ja, tråkigt var det. Ja. Jag kör från 7 imorgon igen. Alltså. Jävlar. Hårda bud, alltså. Ja. Har du någon sån här specialrutt du kör? Nah, det beror på vad vi ska göra, vart nu eleven ligger, vilken nivå det är på liksom. Mm. Men man har ju oftast liksom standardrunder för det man ska göra liksom. We need more gold. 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 Jag kan nästan komma till dig för det finns inget lite enkelt sen, så att jag kommer till dig när jag är klar här. Det där är ju superlätt alltså. Jo, precis, men du har ju ingenting att göra om inte jag kommer att hjälpa dig. Ja, oh, det är så. Liksom, ja, okej. Ja, du är så välkommen. Tack så. Hade du någon... Den där kanske, eller? Ja, ta den som är bredvid dig där. Ja. Sen kör vi där då. Ja. Funta på om vi inte ska nypa den här så kan du ta en tidig. Ja, det är nog ingen. Vi tar den här först eftersom vi är på väg här nu. Ja. Yeah. Det är bättre om jag har den, för du har den redan. Ja, precis. Jag sålde den. Sorry. Jaha, ja. Nej, men det är lugnt. Det är lugnt. Ska vi... Ja, vi kör där. Ja, precis. Ta den först.
Jag uppgraderar till 10-2. Ja, då börjar jag. Yes, jag börjar. En till. Ah, filter. Springer du dit? Jag går och hämtar lite mana grejer på vägen. Jag kommer med Heron alldeles strax. Så vi kan fortsätta creepa direkt. Nice. Tar du den direkt med Pessant eller ska jag ta den eller vad? Jag tar den du, jag har lite dåligt med resurser just nu. Ja. Jag kollar fan om de har expat. Ja, absolut. Kolla det på användas. Där, eller typ där först och sen. Ja. Jaha, ni gick fel. Oj, nej, jag gick fel. Jag kommer till det. Oj, det. Ja, jag vill köra. Kollar crystalbollen där sen. Ja. Nej, ingen. Hälta om du behöver sen. Ja. Talisman. Och evasion, den där är bra. Tror jag det är naturligt för oss att känna på dem nu här? Eftersom att vi ändå är här. Sticker upp här då. Ska vi inte ta den där bara? Eller? Ja, då det kan vi göra. Ja, nu är vi fullutrustade här, känns det som. Ja, vi går upp och kollar på dem då. Ja. Ska vi... Ja, annars om vi tar... Eller här har de inte creepat ens. Kolla här, perfekt. Han kommer att... Det är Burrows nu alltså. Det är ju jävligt jobbigt. Yes, går du in där så blockar vi inte va? Eller, alltså, du går in. Ja. Ja, precis. Stå lite grann på sidan. Ja, det är lätt. Nu tar jag TP-ran, ja. Backa lite då. Jag backar lite grann. Han har 6 på. Han har inte expat igen. Båda TP-ade. Ska vi bara skita det här, eller? Ja, men visst. Alltså... Tog en burr av och liksom... Ja, precis. Vi fortsätter. Kan jag tagit det här? Ja, då har de. Där är inte taget. Där, ja, vi kör där. Vart går de nu, tror jag? Förmodligen där, eller så kanske de går så och sen på oss. Ja. Kan vara läge att känna på dem igen, alltså. Och liksom bara gå in igen. Ja. Kanske tvinga en TP till, liksom. Använd crystalbollen. Nej, kolla. Hur ligger du i upkeep? 48. Ja, jag är också 48. Ja, de har inte tagit här heller, alltså. Nej, kör vi. Ja, det är precis vad det är. Fan vad de håller på med. Nej, jag vet inte fan. De såg inte så starka ut. Det är ett bra item där. Jag har fan fullt item. Vi
vi sälja Einhorn, I guess. Ja, teamfighterna kommer vi inte behöva det. Men ska vi... Ja, nu kommer de här. Ja. Jävlar, vilken right-click de. Kommer de i ryggen på mig också? Ja. Nice, nice. Akta din Shadowhunter där. Ja, det är bra, det är lugnt. Torska. Vad säger du? Vad gör vi? Ja, han verkar köra för. Han verkar köra på mig. Nej. Ja. Jag har tusen. Jag rusar in i ryggen här nu. Ja. Nu är det bara att köra. Nu vann vi spelet. Ja, vi kör. Kommer de att köra min hero kanske? Ja, de fokar min hero nu, om du har lite hits. Ja, jag ser. Jag tror inte han har något CP, eller? Jo, det har han. Nej, det har han inte. Nej, han har inte det. Jävla waste hero foka, så han dog. Berserkers att ge mig inte så jävla resa med dem. Känns som det är GG. Ja. Håller med. Vad är det som händer? Jag vet inte alltså.